Johnson. Kärnström här ute, Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är helt Daniel Kärnström. Det är Kärnström som får göra det. Det är helt fantastiskt alltså. Ishizaki kommer in och gör mål! Ettnoll AIK, Stefan Ishizaki. Och vi sa ju, han har väl inte så bra vänsterfot. Den här gången dög den. Ja, han gör det så bra. Alternativ att passa Blomberg, men väljer att skjuta. Och Lange i målet går ner tidigt för att göra sig bred, antar jag. Men släpper då luckan där uppe. Det är ett bra avslut, riktigt bra. Det var väldigt mycket yta för Ishizaki och slår den där bollen. Ishizaki har varit bra hittills i matchen. Blomberg in mot Isak. Ja. Så tar emot bollen och tar emot! Oj, oj, mål! Vilket mål! Mål i toppklass av Alexander Isak! Wow! Nebojša Novaković bugar sig inför det där agerandet ifrån 17-åringen som smaskar in det sjunde målet för säsongen. Vad är det för en talang? Det är helt otroligt. Han skapar en ny situation med den här touchen. Första touchen, han vet precis vad han ska göra när bollen är på väg mot honom. Sätter den på en liten yta fram. Titta, han bara viker insidan av foten och tar emot den med känsla där. Och sen snabbt distinkt avslut, Lange och hinner inte reagera. Efter det att Sauli Väisänen visat upp bländande teknik. Ja, han gör
det bra. Lägger upp till vänsterfoten också. Det här är ett riktigt bra avslut. Han kommer från högersidan. Hela laget, hela alla Norrköping förflyttar sig. Lange förflyttar sig åt höger också. Och då är det väldigt svårt att komma tillbaka och nå ända ut till stolpen när han är precis vid stolpen. Ett litet klassavslut. Sidan direkt in är jättevackert. Ja. Som smyger, precis som han gjorde i derbyt mot Djurgården, smyger bakåt. Jo, det var just det. Han
hans egenskap är att han gör mål. Afane, den ena inhopparen med skottet, Langer håller inte bollen, och så är det ju lika väl att Markkanen petar in den där. Den är nog på väg, stolpe ut. Och Markkanen hjälper bollen in i mål för 6-0.